vet ni att om ni väljer vår briljanttvätt så får ni marknadens bästa maskintvätt med extra avfettning och det bästa vaxet. Våran briljanttvätt, den har extra, extra allt. Extra djurtvätt, extra föravfettning, extra vax, polering. Nu när du tvättar bilen, passa på att koppla ditt betalkort till Statoil Extra. Då får du sjätte tvätten gratis. Det som är bra är också att du kan koppla vilket betalkort som helst till Statoil Extra.